Here we have the puke bag, in case. Utifall att. Ja. Hopp på säkert ställe. Ja. Jag är här för att jag har vunnit en tävling på Medvedepokalen. Som innebär att jag och Zacke ska upp och flyga en sväng. Det känns nervöst, gör det. Men helt okej ändå. Under kontroll. Vi ska flyga, först ett pass, första delen på passet när han ska flyga flygplanet själv. Får känna på hur det känns. Och sen ska vi ta oss tillbaka hit och ska vi göra ett program som han har valt då. 9 olika manövrar. Fantastiskt. Riktigt obehagligt, men samtidigt helt fantastiskt faktiskt. Imponerade du av Robin? I vanliga fall så jag ser ju passageraren fram. Jag har en iPad när jag ser. Han var lugn. Det var jättekul. Bara. Riktigt obehagligt, men samtidigt bland det bästa jag gjort.